Dagens föreläsning ska alltså handla om Dreamweaver, och det vi ska hitta på idag är att vi ska titta lite grann allmänt om grafiska verktyg. Varför ska man använda sig av ett grafiskt verktyg när det finns så många alternativ till det? Vi fortsätter med att titta på vad Dreamweaver kan göra för någonting än och vilka fördelar man får genom att arbeta med Dreamweaver. Vi fortsätter därefter med att titta på vad kan man inte göra med Dreamweaver. Också lika viktig punkt. Efter det ska vi titta på vilka alternativ det finns till att använda sig just av just Dreamweaver. Och sedan ska vi kika på att webben har ju förändrats de senaste åren. Och som tur är så förändras även verktygen som vi använder för att skapa webbsidor med. Vi fortsätter med att titta på de tre olika designvyerna som vi kan få i Dreamweaver och avrundar med lite godbitar som man kan få ifrån Dreamweaver. Men till att börja med då. Varför vill man då använda sig utav just Dreamweaver när det finns så många alternativ till Dreamweaver? Man kan naturligtvis alltid ta fram sin Notepad eller Notepad++ eller Context eller någon liknande textbaserad editor för att skapa sina hemsidor i. De här verktygen är absolut ingenting vi ska låta bli att bry oss om. De flesta webbsidor fungerar faktiskt på det sättet att man använder normalt sett något verktyg för att skapa sidan till att börja med. Vi använder antagligen ett verktyg som Dreamweaver eller liknande för att bygga en hemsida med. När hemsidan sedan är klar och man ska göra mindre justeringar i hemsidan, visst kan man göra alla de här justeringarna med Dreamweaver, men vi ska absolut inte glömma av att Notepad, Notepad++ och så vidare är alldeles utomordentliga verktyg för att ändra på små detaljer med. Bara för att man använder sig av ett grafiskt verktyg innebär detta alltså inte att man inte behöver kunna koda. Absolut inte. Bara för att man använder sig av ett grafiskt verktyg så innebär det dessutom att man kan skriva samma sak för hand så att säga. Vi kan som alternativ även göra hemsidan i Flash. Flash har ju blivit ett väldigt vanligt verktyg för att tillverka hemsidor i. Kanske är det framförallt hemsidor där det visuella intrycket är viktigare än informationen på hemsidan. Vi kan även använda till exempel Shockwave för att göra hemsidor med. Det finns många alternativ till just Dreamweaver man kan använda sig av. Så frågan man kan ställa sig är naturligtvis varför ska man då använda sig av Dreamweaver? Det finns svar på den frågan. Att använda sig av Dreamweaver gör att även människor som har väldigt liten erfarenhet av att tillverka webbsidor samtidigt som människor som arbetar för att professionellt med det. Båda kan använda samma verktyg för det här. Vi kan göra en liknelse med Microsoft Word. Oavsett om du vill skriva en juldikt till din mormor eller om du vill författa en ny bok om ett komplicerat verktyg så är Microsoft Word verktyget för båda de här ändamålen. Oavsett om du vill skriva en liten dikt eller om du vill författa en ny bok på 2000 sidor. Samma sak är det med Dreamweaver. Dreamweaver är ett verktyg som förvisso har en viss tröskel att komma in i. Men när man väl har kommit över den här tröskeln så är det ett verktyg både för enkla hemanvändare och för professionella utvecklare av webbsajter. Dreamweaver är utan tvekan det absolut mest spridda verktyget för att skapa webbsajter med. Så ska man lära sig ett verktyg så tycker jag att Dreamweaver verkar vara ett bra alternativ. Vad kan då Dreamweaver göra för mig? Dreamweaver kan ses på två sätt. Vi kan antingen se det som ett webbredigeringsverktyg, det vill säga ett verktyg vi använder för att redigera webbsidor med. Men det är dessutom ett webbplatsadministreringsverktyg.
Till skillnad från till exempel Notepad++ som också kan ses som ett webbredigeringsverktyg, så är det inte ett webbplatsadministreringsverktyg. Vi kan med hjälp av ett webbplatsadministreringsverktyg ha en dator med en Dreamweaver-installation på och ifrån den här datorn administrera och sköta och underhålla kanske 15 stycken olika webbsajter runt om i världen. En sak som skiljer Notepad++ ifrån Dreamweaver är att Dreamweaver är ett betydligt mer moget verktyg för att administrera en eller flera stycken olika webbsajter med. Det man kan göra med Dreamweaver är att vi kan använda Dreamweaver för att skapa sajter, antingen enstaka sidor eller fullstora sajter. De här sajterna kan innehålla text, ljud, bild, video, animationer, nästan vad som helst. Nyare versioner av Dreamweaver har dessutom inbyggt stöd för Ajax-objekt och liknande. En annan fördel vi får med att använda just Dreamweaver är att vi har en kvalitetskontroll inbyggd i programmet. Om vi vill tillverka en hemsida som så många som möjligt ska kunna titta på, måste den här hemsidan följa W3C:s standarder för hur en webbsidas kod ser ut. Om vi använder exempelvis Microsoft Word för att konvertera ett Word-dokument till HTML är sannolikheten stor att vi får objekt i den här HTML-koden som inte är standardiserad, speciellt om vi använder någon äldre version av Word. När vi använder oss av Dreamweaver kan vi vara tämligen säkra på att den kod som genereras skapas med hjälp av en så kallad validator, en hemsida där man kan kontrollera om en HTML-sida som man har skapat fyller vissa riktlinjer. Med hjälp av att skapa en hemsida i Dreamweaver får vi helt enkelt en hemsida som ser precis likadan ut oavsett om vi använder Internet Explorer 6 eller 7, om vi använder Safari på Macintosh, Firefox under Windows, Mac eller Linux. Kvalitetskontrollen är en av de otroliga fördelarna man får om man arbetar med Dreamweaver. Lika viktigt som man behöver veta vad man kan göra med ett visst program, så är det också bra att veta vad man inte kan göra med programmet. Dreamweaver är ett program som vi använder för att skapa texter med och att skapa webbsajter med. Du kan till exempel inte i Dreamweaver skapa bilder. För att skapa bilder så använder vi ju som bekant Photoshop eller någonting liknande. Vi kan heller inte skapa ljud med hjälp av Dreamweaver. Vi kan inte skapa video, vi kan inte skapa animationer. Det finns andra program som man använder för att skapa de här sakerna. Vi kan alltså konstatera att för att skapa en webbsajt så räcker det naturligtvis inte att använda sig bara utav Dreamweaver. Vi behöver en del verktyg till. Det första verktyget som jag kommer på är naturligtvis Photoshop, eftersom de flesta webbsidor man skapar troligen behöver en del grafiska element på sig. Nu har vi pratat en hel del om Dreamweaver, men naturligtvis så finns det andra program än bara Dreamweaver. Det finns flera andra program som gör ungefär samma sak som Dreamweaver gör. Några exempel på andra program är naturligtvis Adobe GoLive. GoLive är ett fantastiskt verktyg för att skapa hemsidor med. Andra bra verktyg som man kan nämna nu är Enview, Coffee Cup HTML som har varit med sedan jag tror 98 ungefär. Eversoft First Page är ytterligare en produkt man kan använda för att skapa webbsidor med. Den finns dessutom i en version som heter First Page 2000. Den är numera fri, den versionen. Som vi sa tidigare så ska vi absolut inte glömma enklare textredigeringsprogram som till exempel Notepad++, som är ett mycket gott verktyg för att skapa sig en enklare hemsida med. Jag kan erkänna att själv använder jag alltid Dreamweaver för att skapa mina sajter med. Men för att sedan editera sajterna så använder jag absolut oftast mig av ett program som heter VI
För er som känner till VI så är det ett textredigeringsprogram som framförallt finns i Unix-miljöer. Både många och stora förändringar har skett på webben de senaste åren, och som tur är så förändras verktygen för att skapa webbsajter i ungefär samma takt som webbsajterna i sig förändras. En sak som jag gillar med just Dreamweaver är att Dreamweaver har alltid legat i den absoluta framkanten på vad som är möjligt att göra på en webbsida. I och med att Adobe och Macromeda gick ihop och bildade ett stort företag, Adobe, så blev integrationen mellan Dreamweaver och de andra produkterna som tidigare enbart fanns från Adobes håll, de blev integrerade på ett väldigt härligt sätt. Nu för tiden, i och med till exempel Creative Suite 4 och så vidare, så kan man göra saker i Dreamweaver och väva in objekt ifrån till exempel Photoshop, eller du kan göra saker i Flash och väva in saker från Fireworks eller liknande. Integrationen mellan alla produkterna i Creative Suite-sviten har blivit rent fantastisk. Andra bra grejer med Dreamweaver är att stödet för Cascading Style Sheets, CSS, har i de senare versionerna utav Creative Suite och dessutom även i Dreamweaver blivit rent superb. I de senare versionerna utav Dreamweaver så kan man med enkelhet skapa sidor styrda helt av Cascading Style Sheets. Andra bra fördelar som finns i Dreamweaver är det inbyggda stödet för många av de vanligast förekommande serverteknikerna. Vi kan till exempel utan att behöva skriva en enda rad kod skapa oss en filmdatabas. I den här filmdatabasen kan vi lägga till filmer, vi kan ta bort filmer, editera filmer och vi kan lista alla filmerna på skärm. Allt det här utan att behöva skriva en enda rad kod. Dreamweaver har alltså stöd för hur ska man skapa POP-kod som hämtar data ifrån till exempel MySQL-databaser och så vidare. Allt det här finns inbyggt i Dreamweaver. Man behöver inte skriva det för hand så att säga. Liknande stöd finns för ASP.NET, ColdFusion och många andra servertekniker. När man startar Dreamweaver så finns det här tre stycken olika vyer att välja ibland. De tre vyerna heter Design, Coder och Split. I Design View får vi upp ett så kallat What You See is What You Get-fönster. I detta visuvyggläge eller i detta designläge så kommer vi att skapa hemsidor som ser ut precis på samma sätt som man gör i webbläsaren som man gör i Dreamweaver. Det här läget kan jämföras med till exempel, vi tar Microsoft Word igen. Det du ser på skärmen när du skriver i Microsoft Word, det är så det kommer att se ut på pappret när du sedan skriver ut det. Det andra läget som vi kan använda oss av heter Coder View. I Coder View får du upp källkoden för dokumentet du håller på att arbeta med. Där finns alltså XHTML eller HTML-dokumentet du sitter och jobbar med för tillfället. En bra sak med att använda sig av CoderViewn är att du med hjälp av CoderViewn får en extremt bra hjälp med till exempel code completion, syntax highlighting och andra sådana här bra ta-funktioner. Om du börjar skriva på en tagg så kommer automatiskt Dreamweaver att hjälpa dig med att fylla i resten av bokstäverna i ordet. Allt det här gör att koda i Dreamweaver blir rena rama drömmen också. Det blir inga stavfel och inga syftningsfel och så vidare. Dreamweaver hjälper till att även den som gillar att skriva kod för hand trivs i verktyget. Det sista läget, Split View. Det fungerar helt enkelt som så att på en vanlig skärm så får du den övre halvan av skärmen i designläge och i den undre halvan coderläge. Om du gör någonting i designfönstret kommer coderfönstret automatiskt att uppdateras och vice versa. Det här är nog den vyn som jag föredrar framförallt när man sitter och jobbar med Dreamweaver, att kunna både ändra kod och design samtidigt.
Ja, lite godbitar här på slutet då, som vi får i Dreamweaver. Om vi börjar med Spry. Spry är Adobes namn på Ajax-objekt. I och med nyare versionerna av Dreamweaver så har vi fått inbyggt stöd för Ajax i Dreamweaver. Vi kan dessutom skapa sidor med hjälp av frames. Vi gör de sidorna enbart med hjälp av drag and drop. Vi kan skapa någonting som heter templates. Templates är ganska så häftigt. Vi kan med hjälp av templates skapa en mall för hur en sida ska se ut. När vi sedan gör nya sidor så baserar vi nya sidor på den här mallen. Vi får precis som på samma sätt som i PowerPoint en mall och vi kan skriva in information i mallen. Det är så till och med att om du gör en hel sajt baserad på templates, baserad alltså på en mall som du har gjort, så kan du göra en ändring i mallen och Dreamweaver kommer automatiskt att applicera hela ändringen på alla dokument baserade på den här mallen. Vidare då, som bekant, så kan man då göra saker och ting. Det finns färdiga POP-skript. Man behöver inte koda för att till exempel göra en filmdatabas eller ett register över medlemmar i någon förening och så vidare. Stödet för Office är också rätt så fantastiskt. Vi kan kopiera hela webbsid eller vi kan kopiera hela Office-dokument in i Dreamweaver. Dreamweaver ser till att lösa det hela med typsnittsformatering och så där. Vi kan dessutom göra någonting som kallas för ett objekt. Om vi känner på oss att den här biten kod eller den här saken som jag har skapat kommer jag antagligen att vilja ha fler utav, så kan vi spara undan den här som ett litet objekt och infoga det här objektet där vi har tänkt det. Vi kan göra en helt komplett bibliotek av personliga objekt som vi ofta använder oss av. Och när vi än behöver dem så använder vi bara vårt lilla klippgalleri med objekt för att klistra in på sidan. Vid det här laget antar jag att ni känner er fullständigt övertygade om att Dreamweaver är räddningen till det mesta. Och er fråga är nu troligtvis: okej, hur får jag tag på det? Jag kollade priserna idag. På Dustin kostar en licens av Dreamweaver CS4 6 245 kronor. Men som studenter har ni oftast fantastiskt bra rabatt från Adobe. I dagsläget kostar en studentlicens av Adobe Dreamweaver 1 245 kronor. Klart mycket bättre pris. Kanske är det dock lite väl mycket pengar att spendera på just en kurs. Jag tycker inte, men det kan finnas många som gör det. I sådana fall så kan ni surfa in till adobe.com/downloads och ifrån den här hemsidan kan man ladda ner fullt fungerande 30-dagarsversioner av alla Adobes produkter. Har ni inte redan gjort det, surfa iväg till adobe.com/downloads och ladda hem Dreamweaver, så tar vi och sätter igång med det här nu.